Ja, då står Janne Persson, kompetensutvecklare här i Borås stad på Stadskansliet här ute i, ja, på Dammsvedjan är vi. Jag vet inte, Göran, kan du visa oss, orientera våra tittare här? Vi har ju Kronängs IP här nere som de nya idrottsplanerna som faktiskt servicekontoret har byggt också. Och den gamla soptippen har vi här till vänster där bortåt. Så att, och här har jag då kommit ut, och ni vet ju att jag inte gillar det här med att gå ut i verkligheten, och det beror ju mycket på att jag har ju micken här nu då, och så har jag då mina manus. Nu har jag tagit fram min iPad här som jag har skrivit mina frågor i och så här, och Göran han filmar ju med en vanlig iPad han också där, och vi kör via Bambuser, och det är direktsändning, och det är klockan 8 varje fredag som vi pratar med några utav våra medarbetare i Borås stad. Och det här vägbygget då, ja, man kan ju undra, ska vi verkligen ägna oss åt vägbyggen när vi nu har vård, skola och omsorg också? Det är ju lite, man kan ju använda pengarna på mycket olika sätt, och det här kostar ju massor med pengar, men vi har ju medfinansierat den här motorvägen ut mot Ulricehamn och den nya förbifarten från Kråkered till Viared. Där är vi också med, Borås stad, och medfinansierar. Och nu har jag Christian Sandström här. Du har alltså jobbet som mätchef här då. Du har jobbat i Borås stad ett tag i alla fall, va? Ja, jag har jobbat i 3 år i Borås stad har jag jobbat. Och vad har du då för utbildning för att komma in här och jobba med detta? Jag har ju en ingenjörsutbildning från högskolan i Borås här då. Affärsingenjör med inriktning bygg då. Okej, vad gick du för linje på gymnasieskolan? Då gick jag ekonomi på teknisk gjorde jag. Är det den ideala starten för att bli mätingenjör? Ja, det är ju rätt bred utbildning så sätt så man kan ju läsa vidare på högskola och så sätt, men egentligen ska man nog egentligen ta en teknisk utbildning även på gymnasial tid då. Ja. Det här med, hur kom du på idén att bli just mätingenjör? Jo, vi läser ju på högskolan, det var ju ett av våra ämnen som vi hade där då. Och det var ju någonting som verkligen fångade mig med det här att vara ute i den verkliga miljön i produktionssammanhang då. Du, högskolan säger du här i Borås, var ni ute på praktikjobb och så här ute i bland annat på servicekontoret eller? På högskolan, vi var iväg och gjorde lite mätningar och så. Vi var bland uppe på Ymer, hade lite fältmätningar där uppe då. Så det är därifrån man har fått mycket. Och även, jag har ju inte även jobbat på service hela tiden, jag har jobbat privat sektor innan också då. Så man har ju rätt mycket erfarenhet inom mätningssidan där med då. Ja, okej. Det här vägbygget nu då, vad är det för väg som ni bygger här? Vi gör ju en väg här igenom då, som man ser här borta, bland annat. Och den vägen är ju 450 meter lång. Och det blir ju asfaltsytor på ungefär 5 000 kvadrat. Och den här vägen är ju för att det ska byggas fastigheter på ovansidan här uppe på min vänstra sida och även på andra sidan här, men här är det ju inte riktigt klart hur det ska bli än och vad vi vet. Okej, och du pratade tidigare om att lokalförsörjningsförvaltningen har något på gång. Ja, det var ju LFF även här ovanför då, som ska ha förskolan, precis. Så att vi kanske får återkomma när de har byggt sin förskola där också framöver här. Det här med att bygga väg, bygger vi mycket sådana här förbifarter och grejer? Jo, vi har ju en hel del vägbyggen faktiskt som vi håller på med och även gång- och cykelbanor som vi gör väldigt många då. Du, och det bygger vi i egen regi då, men vi har underleverantörer. Det är vi som projekterar och så vidare, men i övrigt så är det andra som utför. Vi gör ju mot olika kunder egentligen, men största del är ju mot tekniska förvaltningen som gör, om man säger vägar och så då. Sen är det ju samma samhällsbyggnad då med de här exploateringsområdena om man säger då. Och då pratar vi Viared och andra områden. Ni samarbetar med olika förvaltningar och bolag också. Kan du berätta om det? Jo, till exempel om man kollar detta projektet då så har vi ju samhällsbyggnadsförvaltningen som står för liksom, om man säger, hela projektet som helhet om ytor och så.
Och sen har vi ju även VA-biten. Och det är ju Borås Energimiljö som är med i vägen då här. Och även med serviceanslutningar och hela den biten då. Sen har vi ju elnät också då, som är med i el. För att kunna få el till de här fastigheterna, det är rätt bra. Och samt då Splitvision. För fiber. Och här är det faktiskt så att de ska bygga en transformator. Det är därför vi har dump. Vad heter den? Det är en vält som står där. Ja. Så vi gör i ordning ytan här då för den transformatorstationen som ska bli fram igenom då, om man säger. Och det är ju en 18 tons vält, så det är ju ganska bra vikter i den när den slår. Ja, det är sån här som en liten pojkdröm att få köra en sån där. Jag får prata med dem sen efteråt. Erik Söderqvist, du är här nu då och du står här med något mätinstrument. Vad berätta? Ja, i mitt dagliga arbete så använder vi framförallt GPS när vi mäter. Det är ganska mycket mer avancerade GPS än när vi har i våra bilar. Vi har ett ganska avancerat nätverk av GPS-mottagare. Som skapar ett korrektionsnät kan man säga. För det vanliga GPSen har en ganska stor felmarginal. Man mäter. Men här ligger jag istället på 2 cm. Du menar att det är 2 cm exakthet? Ja, nej men det stämmer. Så att, Och berätta om instrumentet som sådant. Jag såg Göran var ner och filma här den här gula enheten. Och vad är det här där uppe då? Hur fungerar den? Här uppe har vi GPS-mottagaren. Så den tar emot GPS-signalen och ger mig en position. Sen har vi handdatorn. Där i har jag mina modeller kan vi säga. För vägen och allting annat som ligger här i backen. Så där kan jag se vart jag befinner mig i 3D. Du, vad är det som kan gå fel här nu när du går ut och mäter? Är det något, har du råkat ut för något missöde någon gång? Det som kan hända, det är väl att jag har gjort min modell fel. Eller så är det att det är atmosfäriska störningar som påverkar GPS-signalen. Ja, och det kan vi inte råda över så mycket. Men du menar att du gör en modell, men det gör du i datorn då naturligtvis när du ska ut på ett sånt här jobb? Ja, det gör vi i datorn. Och där har vi anpassade program för att göra det. Det här är ju inte bara att bygga en väg och gå ut med en spade och så här. Det här är ju högteknologi som ni håller på med. Ja, det är ganska ny teknologi förhållandevis ändå. Hur länge har man haft den här typen av instrument? De första kom nog vid 2008. Men det har kommit igång väldigt mycket mer på de senare åren. Så från 2011... Så det har blivit väldigt vanligt kan vi säga. Och du berättade tidigare för mig att det här är någonting som man har i grävmaskinen också. Så att de tittar på en skärm när de ska fylla och plocka bort lite sten och så. Ja, det är egentligen de senaste 3 åren så har det kommit i grävmaskiner också. Så har vi en GPS-mottagare som sitter bak på kroppen. Sen finns det en massa sensorer som är monterade längs hela armen. Både bom och sticka och även ner i skopan. Som talar om vilken vinkel och vilken position allting ligger i. Ja, det är helt fascinerande. Vi går tillbaka till Christian lite grann. För vi måste ju prata lite grann om det här med hur stora massor och så här. Här ligger ju mycket sprängsten här nu. Har ni kunnat ta vara på all sprängsten härifrån? Eller var forslar ni hit en massa eller? Vi gör ju så att största del tar vi ju härifrån då. Givetvis för att kunna få en massbalans för ekonomisk hållbarhet på projekterna. Och även andra projekt då, till exempel vidare då. Att man skulle kunna hämta därifrån då givetvis för att kunna få en samkörning där. I en ekonomisk hållbarhet för Borås stads bästa om man säger. Just det, ni jobbar ju mycket med hållbarhetsbegreppen också och att allt ska vara miljöriktigt liksom. Jajamän, så det är ju väldigt mycket med transporter och så som gör själva priset kan man säga. Det är ju väldigt mycket med att hålla ordning på transporterna och att allting fortlöper med den tiden som man har planerat då. Och de transporterna under dagen man har räknat fram och gjort kalkyler på. Hur lång tid tar det att bygga en sån här väg egentligen? Vi har fram till september på oss har vi.
som tidsplansmässigt, om man säger. Och då börjar ni september, ni slutade i september, ni börjar i? Vi började för vad, en månad sedan ungefär. Ja. Så vi kommer ut rätt så långt redan nu. Ja, det är mycket intressant det här. Jag vet inte, Göran, vi skulle kunna stå här, jag brukar säga det varenda tv-sändning, att vi kan stå här hur länge som helst och prata, men vi avslutar här uppe ifrån Dammsvedjan, och nästa fredag så är vi ute och demonstrerar, Göran och jag, så att då blir det ingen sändning, utan vi återkommer den 8 maj blir det då med en ny sändning. Så att jag tackar er, Erik och Christian, och så lämnar vi över till, ja, vadå?